Hej allihopa! Idag är det Melodifestivalen, finalen, och den laddar vi för här hemma med barnen. Johan ska iväg och jobba, han jobbar ju på Melodifestivalen, rapporterar för Aftonbladet, så han är där och filmar hela kvällen. Men jag och barnen ska förbereda lite mellofest här under dagen, och sen så hoppas jag att de är pigga och glada ikväll. Jag har passat på att mellosminka mig här nu när barnen är iväg med Johan i lekpark. Och ja, även en gammal mamma kan piffa till sig ibland, ska ni veta. Så jag har kört lite lila och lite guld och så. Jag tänkte jag visa er hur jag gjorde. Blev det ganska snyggt tycker jag själv, för att se om det håller till kvällen. När barnen kommer tillbaka ska de få lite lunch och sen ska vi göra en cheesecake, en mello cheesecake, vad nu det är. Och sen ska jag ansiktsmåla barnen. Hoppas att ni tyckte att det var inspirerande att kolla på, och prenumerera gärna på kanalen. Kommentera och tryck tumme upp ifall ni tyckte att det var bra. Så ses vi. Hej då!